Josef Frank var ju en av de stora arkitekterna i mellankrigstiden egentligen i Europa. Han var ju samma, ingick i samma grupp som Le Corbusier och Mies van der Rohe, de stora arkitekterna. Men, och han var professor i arkitektur. Men Josef Frank var jude. Och det var jättetufft i början på 30-talet i Österrike och i Wien framförallt. Och han var gift med Anna som var svenska. Och då 1933 så bestämde hon sig för att flytta till Sverige, till hennes hemland. För att han fick mindre och mindre uppdrag. Och jag tror att det även var så att han inte kunde sitta kvar på sin professors tjänst. Så att då kom de till Sverige i december 33 och i januari 34 så började han samarbeta med Astrid Eriksson.